Igen. Så lite så. Hej Sofia. Hallå, hallå. Du, på tal om att han pratar om masserinerna som sjunker ihop, ja, lite så. Det är ungefär det vi ska prata om här också. Ja, det är det. Med, nu ska jag sätta in den här sen. Ja. Det här med hållning. Ja. Mm. Jo, men det är ju så här att dels när vi blir äldre så blir vi mer rundade och mer vi sjunker ihop. Vi tappar diskarna där, de sjunker ihop och vi tappar muskler på baksida av kroppen. De blir svagare fortare, så då hamnar vi i det här. I det där. Ja, varför men, är det så viktigt med hållning då? Ja, men alltså, det är inte bara för seniorer utan även de som jobbar och sitter vid datorn eller mycket stillasittande hamnar ju också i den här framåtpositionen. Ja. Men det är ju jätteviktigt att få en bra hållning för att man inte ska få bli så stel i kroppen. Man ska slippa den här huvudvärken som bara kommer fram på dagen. Och dessutom så är det så att när man har en fin hållning så dels är det ju vackert. Och sen så man blir faktiskt gladare och mindre stressad. Det har faktiskt visat sig att kortisolhalterna går ner när man sträcker på sig. Så det är jätteviktigt. Jag märker ju att det är ibland. Ja. Men utan att tänka på det, man sjunker ihop lite. Ja, man gör ju det. Ja. Så mitt bästa tips det är ju faktiskt att några gånger per dag faktiskt tänka på det lite extra och kanske göra några rörelser. Så jag tänkte att du skulle få prova lite med mig här. Du knäpper händerna och så rundar och så skjuter du rygg så du delar på skulderbladen. Och sen lyfter du upp så mycket du bara kan. Långt, långt bak så du känner att det sträcker på framsidan. Och sen kommer du ut, pressar isär som du pressar isär två väggar och sen tillbaka. Så den här lilla serien, att bara emellanåt, när man känner att nu börjar jag känna mig lite stel, göra den här några varv, kommer göra att du får igång blodcirkulationen och det känns lite bättre. Och det är lite lättare att sträcka på sig också. Det är som en mini-solhälsning. Ja, så kan vi säga. Och jag skulle säga att det som är svårast med hållning det är att komma ihåg det. Mm. För du vet ju hur många gånger har man inte bara, åh just det. Och sen det, man liten stund senare så är man där igen. Ja. Så nu kommer det lite hjälpmedel. Och det här till exempel, det är en sån hållningströja. Och om man ser här så är det som band som går hela vägen här. Ja. Rutt ända till framsidan av axeln. Så de här banden, de drar dina axlar bakåt. Mm. Så den här är för att ha lite hjälp. Så till exempel, den här är träningsmaterial. Så den här kan man ha till exempel när man går stavgång. Jag ser väldigt många som går så här då. Ja. Så att man kommer ihåg att sträcka på sig. Sen är det ju snygg att bara ha under någonting. Och de här går att köpa i sportaffärer. Ja, precis. Ja. Och beställa på nätet också. Ja. Och samma tema är egentligen de här hållningsselarna. Så jag har en här till dig som jag tänkte du skulle få testa. Och en här till mig. Det är som liksom två cirklar här som man stoppar i armarna i. Som en liten jacka. Ja, fast precis. Inte så mycket tyg bara. Nej. Som en liten sele så här. Och när man får på sig den där selen, om du snurrar för att se hur det ser ut här bak. Ja, när man får på sig den här selen så ser man att den går i bak här. Och så drar den dina axlar bakåt. Mm. Så om du försöker nu att slappna av här och hänga fram. Så känner man ju hur de... Det är obekvämt, va? Ja, lite grann är det ju faktiskt. Så att de är så att när jag står upprätt, då ska de inte kännas egentligen. Men så fort jag börjar falla framåt, då känner jag av det. Då pressas de där fram. Mm. Så det är inte så att man automatiskt får en bra hållning, men man blir påmind om att hela tiden sträcka på sig. Och den här kan man ha under kläderna, ja, precis. Så man inte går omkring och ser lite ding ut. Nej, absolut. Ja, sen är det så här att den här kan man dessutom ha när man tränar också. Så det är liksom gummiband, så vi kommer till det lite senare. Då ska jag ta av den här kanske. Jag tycker jag kan ha på den. Jag tycker jag var snygg i den. Ja, jag kan ha den. Ja, du kan ha den lite. I resten av programmet här har jag. Ja, får vi se om det hjälper. Känner av hållningen. Ja. Sen är det så här att träna balans är ett jättebra sätt att få till sin hållning. För när du ska hålla balansen, då sträcker du automatiskt på dig. Så du kan prova de här balansbrädorna här. Det där är en balansbräda som man ska kunna liksom ha när man står och jobbar vid skrivbordet kanske till exempel. Mm. Eller som är lite lättare än, ni vet, en del seniorer tycker det är jätteläskigt att kliva upp på de här som är väldigt ranka. De där är som lite lagom. Den här är ju lätt tycker jag. Ja. Fast man känner att det är gungning i den. Ja. Det är ju inga problem. Du kan ju prova att blunda. Och stå still. Ja. Men det har jag svårt att göra när jag står på vanlig. Och då känner du ännu mer där. Så att vill man liksom träna mer så kan man. Mm. Har man hårt golv där man brukar stå mycket, då är det bra med en sån här. Och här får man också träna balansen. Den är liksom en mjuk och du får också lite stötdämpning. Mm. Sen har jag också en sån här som man kan ha, som man kan sätta på soffan när man ser på tv. Eller kanske på kontorstolen om man vill. Och den är ju liksom så här rank. Så om du sätter det där ner på den där, en sån här balanssits. Det är som en balans, ja, okej. Okay. Då ska du få se. Och så sitter man med rak rygg här så att man inte lutar bak. Det har jag ju redan eftersom jag har min säl här. Ja, precis, eller hur? Och när man sitter på den där, då får man väldigt snygg hållning. Och man får jobba hela tiden med kårmusklerna, med mage, med rygg, för att hålla dig på plats.
Så när kan man ha när man sitter och jobbar till exempel? Precis. Eller se på tv eller hemma. Sitter och stickar. Eller, ja. När man sitter helt enkelt. För du får den här fina hållningen. Och egentligen går det jättebra att sitta på en sån där pilatesboll också. Ja. Nackdelen med dem är ju att de har en tendens att rulla iväg ibland. Och det kan vara svårt att koncentrera sig. Det här blir ju lite lättare. Ja. Men du känner att om du rundar ryggen där och faller ihop. Ja, man faller lite framåt. Ja, då känner man det på en gång. Och vill man ha lite träning där, då kan man prova att lyfta ena benet där, får du se. Då känner du på en gång att du får koppla på kormusklerna. Eller hur? Känner du? Det är inte helt lätt. Nej, då får man jobba lite. Ja, så vill man ha liksom lite träning där så kan man testa dem där. Mm. Så just nice. De här små grejerna som man kan göra för att bli påmind av att sträcka på sig, göra de här små övningarna. Här behöver man ju inte byta om för att göra. Men sen är det naturligtvis så att vill man ha bra hållning så ska man gärna träna också. Och då tycker jag gummiband. Och det man ska träna, då är det de här bak, tänker du? Precis. Ja. Då vill vi träna upp baksidan som drar våra axlar bakåt. Mm. Och jag älskar ju att jobba med gummiband och det finns ju massa olika sorters gummiband som man kan jobba med. Dessutom hade vi ju den här som hållningsvästen som hade inbyggd som var två gummiband liksom. Saker på en gång. Så jag tänkte att du skulle få prova den här övningen. När man håller händerna in med armbågarna och sen drar du ut armarna så långt du kan helt enkelt. Och så tillbaka. Och då är det så att när man gör det där, då drar skulderbladen ihop och så tillbaka. Nu där fattar, jag har tre grejer på samma gång. Eller nu har jag bälte och sitter på den här och sen håller jag på med det här. Du är supersvårt. Ja. Ja, lätt jag står här. Så de här, alla såna här grejer när man trycker ihop skulderbladen. Jag som har längre gummiband kan göra det med raka armar också. Allt sånt här när jag pressar ihop skulderbladen, superbra för att träna upp ryggen. Du kan prova att sätta den ovanför huvudet också. Och så ser du om du kan dra den neråt där. Ja, precis. Och så upp. Precis. Mm. Så det finns många olika övningar. Sen tycker jag att man ska försöka också få med baksida lår och rumpa. Ja. För där är ju också vi blir svaga. Och då ska jag visa en liten grej. Här kan man göra med eller utan gummiband. Jag ställer mig upp och så flexar jag i höften så att jag får rak rygg, men jag böjer i höften. Härifrån så sträcker jag mig upp. Och när jag är i det här läget här nere, då känner jag hur det sträcker på baksidan. Och så aktiverar jag rumpa, baksida, lår och så drar jag mig upp. Raka marklyft heter den. Och den där kan man göra med vikter och skivstång och sånt där också. Eller med gummiband. Men är det också för, ryggen? Eller är ja, det, för det är för hela delen, för ryggen hela vägen ner här. Okay. Medan det andra är mer för att dra bak skulderbladen. Så mycket olika övningar man kan göra. Och just det här att komma ihåg de här små grejerna under vardagen. Plus att lägga till träning. Mm. Sen är ju roddar en favorit. Det gör ju jag alltid. Och då kan man fästa den i en programledare eller en dörr. Och så drar man ihop skulderbladen. Ja. Alla varianter, både med armbågarna ut och armbågarna in, fungerar. Alltid tänka på skulderbladen. Skulderbladen, precis. Det. Så baksidan tränar vi, framsidan sträcker vi ut. Så kom ihåg att ta pauser. Just det. Underbart, Sofia. Tack så jättemycket. Det här var många bra tips på en gång. Ja. Jag behåller den här. Ja, nu gör det, får vi se.